Han är vit. Vadå? Vad är det här? Jag bryr mig inte hur han sa. Han är inte vit längre. Tim har spelat hela eftermiddagen nu. Jag tänkte faktiskt att jag skulle spela idag bara för att komma igång lite, men sen tänkte jag nej. Det är bara för fegisar att träna. Vad ska vi spela? Vanlig MM eller vad spelar ni? Vad brukar ni spela när ni spelar? Ja, det har bara blivit competitive matchmaking. Ja. Pratar jag nu? Ja, vi hör dig. Så där, ja. Är det du som är Marley? Oh ja. Är jag inne i lobby där? Hur fan bjuder jag in nästa nu? Så vi ser här. Har jag rank? Vad fan är det? Jävlar, vilken gris i rank också. Jävlar, vad äckligt. Ja, men jag har inte du, jag har inte spelat hem. Är du en sån proff som har flera Steam-konton med olika ranker på olika CS-konton och sånt? Nej, absolut inte. Detta är en smurf. Eller hur? Kolla min rank. Ja, vi kommer ju få möta såna jävla sopor ju. Du kommer att spela med sopor också. Ja, men kör på dem då. Kommer det nice också. Ta med Kobel också, åk med han. Ja. Kobel har de väl gjort om, har de inte det? Jo. Jävla Halloween-bana nu. Ja, de har asfalterat nu. Var kommer Gatches ifrån? Orlöv. Ja, eller hade du... ja, men det är kanske... jag vet inte. Alltså, jag hette det först på PlayStation när jag spelade FIFA när jag var yngre. Sen har det hakat i bara. Orlöv. Ja, nej, jag vet inte vad jag ska vara det. Ja, det är dags för mer CS. Ska vi köra mot dig, eller? Så, det är jag som steppar. Det kan vara jag. Det brukar vara jag. Åker vi lång? En är lång. Aj, oj, så fan. Var det du som drog mig? Bra är vi då. Hur bra är ni? En sten. Planta. Död. Jag kommer dö. Ah! Kan man hoppa upp där själv nu? Ja, jag vet. Så där, ja. Så ja, boys. Ja. Oj, vilka flash. Ah, what the fuck? Bakom oss! Man är helt där. Ja, det var där. Ah! Det var inte jag. Nej, Tim då. Det var jag som fick. Så ja, 1-0 Malmö. Viktigt är det. Vilka möter då? Lunds BK. Ja, vi kör en snabb B-rulle. Jag tror de har dåligt köp igen. Man kan inte ens gå ditåt. What the fuck? Nej. Han får gå här. Ja, Abedask. Abedaxmask. Var det? Abedagmask. Dagsmask. Abedaxmask av honom. Det är riktigt sjukt nick alltså. Vi lägger och hotar ner 5 nades här i rampen, då jag lovar att han kommer komma där alltså. Nej, där rampen, där nere. Ja, jag lägger en flash och vi... Det var en bra taktik det. Han är här inne alltså. Nästan säker. Nej, han är inte här. Jag tror inte det va? En flash ut. Jag håller en arka. Fan, dagsmasken kan ju... droppa oss ju. Dagsmasken. Alla har ju vapen, fan ska du... Nej, jag har inte vapen. Men jag räknas kanske inte. Du har ju vapen. Tryck på ett. What? Vem droppar mig? Jag sa att jag droppar väl. Ja. Va? AVP är död. Så åker vi. Åker mot dig. Åh! Dagsmask ute. Dagsmask. Ja, det är helst ut någonstans. Bra. Kan du håll bakom någon? Ja. Dagsmask gör det. Jag håller drop, du håller där. Ni känner mig kränkt. Vi spelar som ett riktigt lag. Jävlar, ja. Så vi håller, det är helt dumt att komma ut nu ju. Fan, du har till och med en kniv, du är ju proffs på riktigt ju. Du har jag betalat stora pengar för. Vad kostar den? Jag vet inte. Ta 1000 lappar. Ej. Är du med, Dagsmask? Jag flashar framåt. Nej, där uppe till vänster. Åh, han tog mig i luften! Planta i smaken! Dropp! Där dropp. Men oss. Snyggt, Dagsmask! Vänta, jag flashar. Jag hänger på R2. Men fy fan, jag svalde den alltså. Han är nere i rampen, då springer jag med kniven som en båt.
kommer från hålet där. Från hålet? Nej men så fan, från där, var inte du där Bert? Han är uppe nu, vi kom där vi kom ifrån. Han kommer här från hålet. AVP på site på mig där. Planerat då, det här. Men blocka mig! Ja, men jag skulle ut! Det var Malin. För helvete. Jag håller i rygg på dig. Om det är någon tröst skulle jag bara ut och hjälpa dig. Det är lite kul att du för mig. Stå till. Oh, vänstersidan fontänen. Bakom fontänen och en vid dörr. En dörr. Inna! Aldrig att du förlorar den här. Han blir sköts med kniv. Verkligen, det är kaxigt. Divigt. Jag ska inte kniva han. Sånt vågar inte jag. Nu kommer du gå in i honom. Tur att se bomben i alla fall. Och någon smokat av dig. Där är ser jag hans fötter! Nej! Varför gör jag det? Alltså, du vill bara komma med i highlightsen. Det är uppenbart. Den jävla fan vad du är dålig. Jaha. Inte längre. Vad håller han på med? Han bara testar vapnet. Ej! Aj! Aj, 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 titta bort, titta bort. Får man köpa själv här på detta? Ja, ja. Han ligger naken där ju. Va? Hej! Ja men det är så jävla svårt att se. Allting är fan helt jävla grått när man står och köper ju. Vad heter det här vi går nu? Höger. Side. Side. Side door. Vad sa du? Side door? Ja, det gör du ju. Side door. Han har aldrig sagt det. Håll bakom, håll bakom. Nej, vad säger du? Side. Riktig killgissning. Bara dra till med något. Ja, men så ser jag mina fötter! Åh, han. Sitter dörr. Nej, det är dörr. De var av han. Han är bakom er, bakom er, bakom er! What the fuck? Åh, vad äcklig kille! Han var stod där med kniven. Var fan kom han ifrån? Han dog han eller vad fan är det? Han är jättegod. Det var en höna. Jävlar vad det skrämde mig alltså. Men alltså han är här där ute alltså. Ah, han är här precis i här vänster, nere på trampen. Så en side också. De är ju överallt. Det är faktiskt skit. Vad jävla side var han tydligen. Eller blev jag take-yard av Daxmask? Ja. Nej, det var faktiskt inte, det var han var där. Sidor. Han har en personlig vendetta sen du bytte namn på honom nu. Abbe Dogmask, så är det. Du har problem. Nej, men nu såg jag ju det ju. Ja, jag tror du drev hela tiden. Jag tror jag också. Att det var en sån riktig... Nej, jag såg det. Jag tittade inte noga från början. Jag tänkte det var en sån omklädningsrumsgrej att man bara liksom ger någon en smäknamn och sen ska det bara sitta. Ah, det är snyggt. Nej, det är så jävla stabilt, boys. Jag var inte orolig. Nej, det ska du inte vara. Kaptenen går in och visar vad som gäller. Har du bindeln på dig? Kaptensbindeln? Ja. Yeah. Nej, den sitter på vägen. Fake defa. Lull. Jag tror inte du hinner den. Jo då! Tro på mig, kom igen! Heja fram mig nu! Heja, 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 jobba in den. Heja. Ja då, det går, det går! Vad ska ni? Ha? Nej, jag tänkte gå ramp. B, tar jag B. Ska vi ut eller? Vad fan? Smakat av hela här ju för jävlar. Här har de eldar, här också nu, det är grillpartiet. Jävlar. Jag är rädd för att bli knivad i alla fall. Fan, vad det händer mycket här. Ja men, lägg av. Håller du dropp fortfarande eller? Det här är stängt. Nej, inte nu, det måste jag nu backa. Så, aj, det brinner! 13. Nej, vad fan. Ja! Jävlar vad jag är värdelös. Jag behöver dropp. Ja, undrar vem det är som ska vara silver av oss två egentligen. Ja, men. Oj, jävlar vilken stor kuk, Sara. Bara gick ner och tog den. Ingen tvekan, sa du bara. Du sa ju till att jag inte ska utmana, det finns ju inte. Ja, då så kommer jag ta den. Vad ska du nu? Fokus nu. Akta side. Japp, fokus. Jag droppar ner den där. Snyggt. Jag är bomben klar på ett par sekunder till. Jag är förvirrad, jag springer bakom honom. Jag släpper bomben till. Nej, jag springer runt. Nej, han är en ramp. 200. Han har bomben, Jansson! Jag vet, jag har han i ryggen.
200 IQ play. Nej, jag gick på den. Ja, du satt och kollade på hans jävla pistol. Jag tror det var en jävla låt han laddade bara. Ah, kolla, där kom den. 200 IQ. Oh, Ace. Atze. Nej, Ace också. Så ja, då kommer vi. Åh, oh, herregud. Du borde kanske byta karriär. Vad var det någon gång? Du menar att jag är skit på fotboll? Nej, jag... Ja, de är tre pers på lång här nu mot B. Åh, oh, herregud. 92 hit på en. Aj, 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 aj. Du, nu är det igång masken. Uff, sight. Han har bomb. Ah! Mac. Oj, oj, oj! Shit, shit. Oj, oj, oj. Som ni spelar nu. Oh, det är hela laget. Jalla, jalla. Nej, det är, vad fan är det på en drop? Ja, det är svag information där alltså. Vad vill du veta? Ja, hela laget var där tydligen. Fan! Då springer någon och skallar mig i drop. What the fuck? Alla ni dog! Please, no! I'm just all alone. Fuck you! Nej! Han är vit! Vadå? Jag vet inte vad det heter. Jag bryr mig inte hur han säger. Han är inte vit längre. Var är han? Oh, vi har defkit också. Detta löser vi. En bomb måste till. Bakom fontänerna, vad fan är det? Oh, inne i dördroppet. Fan också! Död! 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 Det är så vit, ah. Jag kan inte hjälpa dig. Sista 13. Den sista är skadad, så in i helvete. 87. Där har vi den, ja. Oh, nej, så har du inget kit! Du sa att du hade kit! Nej, men jag hade inte, någon hade. Du bara, så har vi defkit också! Det är skit på defa, alltså. Jag vill inte peka finger här. Vilken cocktease det där var. Oh! Cashless. Jävel alltså. Okej, nu måste vi ha detta. Ja, ingen jävla lika nu. Ingen minns en lika. Nej, ram. Men fan vad de smokar här. Höger team, höger team. Ja, jag chillar. Har du death kit? Nej, tror jag inte. Defusing the bomb. Jo, det hade du. Du har. Nej, Malin hade. Där, han var där, höger. Höger. Stabil. Oh, nej. Nej, det är så svagt. GG skriver de. Fan vad snabbt de skrev GG. Käft. Yes, yes, yes. Detta var alltså första CSGO-matchen som vi har spelat tillsammans med Pontus Jansson och hans polare Marley. Om ni vill se mer CSGO med oss och Pontus, så se till att droppa en like, prenumerera på den här YouTube-kanalen. Och sen så får ni ha det gött. Hej!